Ska du filma mig? Ja. Håller du i där då? Ser du mig då? Bli och fin. Blir det bra? Mm. Jag ska skapa mitt tuggummi. Det är tur att det finns lördagsgodis. Kan ta, jag håller i den, ja. Kill i magen. Kill i magen. Blåsan på magen. Vilken tokig farbror Thomas du har, va? Mm.